Vår forskning handlar om att omvandla matavfall till nya hållbara textilier. Vi tar brödrester från mataffären, så odlar vi svamparna på brödet och sen får vi svampbiomassa. Svampbiomassa går det till att skapa garn, bioplaster och också lädermaterial. Och sen från garnet kan vi även skapa tyg som kan användas för olika applikationer. Vi har testat svamptextilierna och deras effekt på hudceller i labbet. Och resultaten visar att svamptextilier är vänlig mot hudceller. Dessutom våra garn undviker uppväxt av bakterier. Och det är en sån egenskap som är jätteviktig när man använder textilier inom sjukvården. Idag håller vi på att testa om vi kan använda svamptextilier för att sy ihop sår och som en sårförband. Vi har också vår läderliknande material från svamp. Den är mjuk och den är stark och vi hoppas att den kan ersätta en del av befintliga läder som används nu på tiden. Och bioplaster kan användas som till exempel förpackningar bland annat. Nästa steg blir att skala upp processen och man behöver att ha samarbete med textilindustri till exempel för att kunna använda den här nya produkter i deras produktlinje. Och sen kan vi hoppas att kanske 5-10 år för att få se den första produkten av svamptextilier. Den här forskningen är unik. Vi på Högskolan i Borås är unika när det gäller resursåtervinning med hjälp av svampar. Och projektet eller forskningen är unik för att den kopplar biotekniska processer till polymerteknik och textilteknik för att skapa hållbara textilier från mikroorganismen som har vuxit upp i matavfall. Så hela processen är unik.